här har vi Panjurmed-området. Ni ser Europa, ni ser Medelhavet och de länderna i Nordafrika, där Egypten, Tunisien, Algeriet, Libyen, Jordanien. I PEM ingår även Turkiet, Israel, Jordanien, Palestina och numera även då ett par länder i östra partnerskapet, Ukraina, Georgien, Moldavien och länderna kring västra Balkan. Allt det här utgör då den så kallade PEM-regionen, Panjurmed-regionen. I den här regionen så finns det sedan många år tillbaka en herrarnas massa överlappande frihandelsavtal. Alla de här länderna har avtal med varandra. EU har en avtal med Egypten, med Algeriet, vi har avtal med EFTA-länderna, vi har avtal med Ukraina och Georgien och så också. Och samma sak för alla andra parter också. Totalt sett så har vi över 60 olika frihandelsavtal som ligger i bara den här regionen och överlappar med varandra. Olika avtal med olika regelverk. Det skapar då någonting som vi inom handelspolitiken brukar kalla för en spaghetti bowl. Alltså en skål med överlappningar där vi har olika regelverk som ofta gör det ganska svårt att överblicka och ganska svårt att liksom ta del av och använda på ett klart och tydligt sätt. Och det här är någonting, den här situationen är vad Panjurmed-konventionen är tänkt att göra lite enklare. Så syftet med PEM och PEM-konventionen, det är liksom tudelat egentligen. Det ena är att en massa beslutsfattare satte sig ner och kom överens om att det är ju den här regionen som är den mest dynamiska och viktigaste liksom för våra gemensamma ekonomier. Hur stärker vi samarbetet oss liksom grannländer emellan? Och det andra syftet är att förenkla. Om vi har den här spagettiskålen med alla överlappande avtal, kan vi göra det lite enklare för er som företag men också för tullmyndigheter och liknande. Och då kommer man fram till att just inom ursprungsregelområdet, här finns potential att göra en hel del. Så man satte sig ner och man började förhandla om ett enda ursprungsregelprotokoll. För alla de här 60 olika avtalen, de har ju sina enskilda ursprungsregler. När man sätter sig ner och förhandlar ett avtal så förhandlar man fram regler som är lämpade för just villkoren inom det avtalet eller inom den ekonomiska relationen. Här kommer man fram till att om vi kan komma överens om ett enda ursprungsprotokoll så kan vi liksom byta ut alla de här 60 olika protokollen till ett enda gemensamt. Och det blir då en tanke om förenkling och om harmonisering men också då att det skulle knyta liksom alla de här länderna närmare varandra. Och det är då Panjurmed-konventionen är. Och det här öppnar för någonting som kallas för diagonal kumulation. Jag kommer att liksom gräva ner mig lite grann i vad kumulation är, för det är något som jag vet många tycker är otroligt krångligt. Men liksom kom ihåg, ha med er i bakhuvudet att när det gäller PEM-konventionen så är syftet förenkling och starkare ekonomiska band. Och då är det här med kumulation då. Vad är det för någonting? Det är en av de vanligaste frågorna jag får i de här sammanhangen. Skulle du på ett lätt sätt kunna förklara vad kumulation är för något, Kristoffer? Jag ska göra ett ärligt försök. Det är inte särskilt lätt att förklara vad det här är för något. Jag tror de flesta av er känner till kumulation utifrån en sån här. Det här är en sån long term suppliers declaration. Jag tror att ni alla har liksom på ett eller annat vis stött på en sådan. Ni har information som ni fyller i om era varor och vart de ska levereras till och vart ni har de här varorna har ursprung. Och sen så finns det just här nere då att det finns en ruta där det står att kumulation har använts eller inte. Ska jag svara ja eller ska jag svara nej? Här tror jag många upplever en osäkerhet för att just man vet inte var kumulation är för någonting. I de allra flesta fall skulle jag säga att ni inte har använt kumulation. Alltså att det är nej som man ska trycka i den rutan där. Men låt oss liksom gräva lite grann i vad kumulation faktiskt är för någonting. Först och främst, det viktigaste man ska komma ihåg kring kumulation, det är att det är helt frivilligt. Ni behöver inte använda kumulation om ni inte vill. Så om ni inte liksom vet med er att ni använt kumulation, kryssa i nej i den rutan som jag visade precis. En annan sak som man ska komma ihåg med kumulation, det är att det är till för att göra saker och ting lite enklare för er. Det är till för att göra det lättare att uppfylla en specifik ursprungsregel. Det är inget krav, det är därför att underlätta. Det finns i varje handelsavtal så finns det regler om kumulation. Det är också ett slags integrationsinstrument, kumulation. Och jag ska komma lite grann till varför det är på det viset här. När jag brukar prata om kumulation så försöker jag beskriva det på det här viset som ni ser här. Alltså att ditt material eller ditt ursprungsmaterial
och mitt liksom, ursprungsmaterial, de är lika mycket värda. Jag kan använda ditt material som om det vore mitt och vice versa. Det här gör att man liksom får en bredare bas med tillgängligt ursprungsregel eller ursprungsmaterial. Det är ursprungsmaterial ni behöver för att kunna eller uppfylla ett visst bearbetningskrav, för att uppfylla en viss ursprungsregel och därmed få tillgång till en tullsänkning. Så syftet med kumulation är alltså på det här viset, genom att göra basen av tillgängligt liksom valbart ursprungsmaterial större, så får ni fler material att välja på och därmed får ni också lättare att uppfylla ursprungskraven och få en tullsänkning. Det är syftet, va? En del av er då kanske reagerar lite grann på att jag säger diagonal kumulation inom liksom PEM-sammanhang. Det finns givetvis olika typer av kumulation. I ett bilateralt frihandelsavtal, alltså ett frihandelsavtal mellan två parter endast, så har man något som kallas bilateral kumulation. Men i PEM-sammanhang så har vi ju flera parter inblandade kopplade till ett ursprungsregelprotokoll, och då får du något som kallas diagonal kumulation. För att den här typen av kumulation ska göras möjlig så måste man ha exakt samma ursprungsregler, och det är ju det vi har via Pan-Euromed-konventionen. All right. Jag tror fortfarande att det här är ganska knepigt att förstå. Det här är lite abstrakt, va? Så jag ska göra ett försök med ett exempel också, för att förhoppningsvis göra det här ännu lite tydligare på vad det handlar om. Här har vi tre länder. Vi har A och vi har B och vi har C. Vi har frihandelsavtal mellan alla tre länderna. Så A och B har ett bilateralt frihandelsavtal. B och C har ett bilateralt frihandelsavtal. Och A och C har ett bilateralt frihandelsavtal. Det är alltså då ett bilateral kumulation är möjlig mellan A och B, mellan B och C och mellan A och C. Men du har inte ett enda ursprungsregelprotokoll, så du kan inte använda diagonal kumulation då. All right, vi backar bandet lite granna. Och så tittar vi särskilt då på land A och land B och deras handelsrelation. Land A, de tillverkar och de ska exportera till B, va? Det är det vi ska försöka uppnå. A har däremot ett problem, va? De har för mycket tredjelandsmaterial eller för mycket icke-ursprungsmaterial i sin tillverkning. Vilket gör att de uppfyller inte ursprungsregeln i handelsavtalet de har med land B. Och därmed så kan importören i B inte få en tullsänkning. Så det är ett problem. Då blir handeln dyrare. Det bästa vore om A kunde uppfylla ursprungskravet och därmed också få kunna exportera till sänkt tull. Det är den situationen vi har idag. All right. I det här läget så introducerar vi PEM. Här introducerar vi då precis vad vi har gjort i EU i Pan-Euromed-regionen. Ett enda ursprungsregelprotokoll som då ersätter de separata ursprungsprotokollen i de bilaterala avtalen här. I det läget så kan A använda sig av material från land C i sin tillverkning. Det materialet var tidigare klassat som ett icke-ursprungsmaterial. Men tack vare diagonal kumulation så ses det materialet nu som att det har ursprung i land A. Och därmed kan A använda det i sin tillverkning, exportera till land B och importören i land B kan få en tullsänkning. Alla blir nöjda och glada. Okej. Okay. Hur vet vi då vilka länder som faktiskt har ersatt liksom då det här, sitt eget ursprungsprotokoll med Pan-Euromed-konventionen? För det här sker inte per automatik på något vis, utan varje land inom sitt handelsavtal måste aktivt gå in och liksom övergå eller liksom ersätta till Pan-Euromed-protokollet. Ja, här blir det liksom lite knepigt. Här har EU-kommissionen då satt samman en matris som visar över vilka kumulationsmöjligheter finns idag. Och kanske det bästa med den här bilden, ärligt talat, det är att det i rubriken står att det är en simplified overview. Jag tror inte någon som tittar på den här bilden känner att den här är särskilt enkel. Så jag skulle liksom vilja se hur den andra overviewen ser ut. Om det här är den förenklade varianten. Men som jag har ramat in där, då ser ni att det är liksom EU högst upp. Och ett kryss i varje kolumn visar att det är de här länderna ni kan kumulera med. Alltså det är alla de här länderna som ni kan använda ursprungsmaterial från när ni då handlar med andra länder inom Pan-Euromed-regionen. Den här matrisen är inte fullständig, det ser ni. Så det är en hel del länder som
varken, dels kanske inte har ett handelsavtal med alla parter inom PEM, eller dels ännu inte har introducerat Pan-Euromed-konventionen. Så matrisen uppdateras stadigt. EU-kommissionen sköter detta, så det kan vara bra att ibland gå in och liksom kika på detta. Det finns en länk i presentationen för detta. All right. Det här var grunden. Det här var grunden till vad Pan-Euromed-konventionen är, till vad diagonal kumulation är och liksom syftet med Pan-Euromed. Nu blir det liksom lite knepigare, tyvärr. Nu ska vi gå över till att prata om något som kallas den reviderade Pan-Euromed-konventionen och de särskilda övergångsregler som finns på plats för detta. Och vad man gjorde då inom PEM, när man väl hade satt sig ner och kommit överens om att nu har vi lyckats förhandla fram ett enda ursprungsregelprotokoll. Alla länder inom PEM-regionen har gjort det. Jag antar att alla kände sig ganska nöjda och glada i det läget. Man var liksom var ganska stolt över den prestationen. Det är inte lätt att få ett ursprungsregelprotokoll på plats. Men ganska snabbt så kom man fram till att när man började jämföra hur ursprungsreglerna inom PEM med ursprungsreglerna som de här länderna har i sina andra handelsavtal med länder världen över. Ja, helt plötsligt var liksom PEM-ursprungsreglerna, de var omoderna för att det hade tagit för lång tid att komma överens. Så nästan på en gång så fick de här stackars policymakarna sätta sig ner och börja förhandla fram ett nytt protokoll. Tanken inom PEM är att vi ska ha de mest moderna, de liksom bästa ursprungsreglerna med de länder vi handlar mest med. Alltså våra partners inom den här regionen. Så 2012 inledde man förhandlingar om ett uppdaterat ursprungsregelprotokoll, något som kallas då den reviderade PEM-konventionen. Utan att liksom bli för detaljerad på detta så kan jag bara säga att den reviderade konventionen är bättre på alla punkter mer eller mindre än den nuvarande konventionen. Med bättre så menar jag att ni får använda en större mängd ursprungsmaterial i tillverkningen. Alltså ursprungsreglerna borde vara enklare att uppfylla i den reviderade konventionen jämfört med den nuvarande PEM-konventionen. Syftet är helt enkelt att göra det ännu enklare för er företag att faktiskt använda de frihandelsavtal som vi har i regionen med våra liksom viktigaste handelspartners. Återigen att stärka den regionala ekonomiska integrationen. Den som har liksom frågor om detaljerna, är du nyfiken på exakt hur den liksom, en viss bearbetningsregel ser ut för din produkt eller om, ja, hur toleransregeln ser ut eller hur man gör med liksom certifikaten i den nya reviderade konventionen. Ja, ni kan skicka mig ett mejl om detta så kan vi ta det i den vägen. Alltså ett drygt år har medlemsstater, har andra PEM-parter, har företag och andra intressenter på sig att lite gärna bekanta sig med ursprungsreglerna i den reviderade PEM-konventionen. Så mitt tips till er är att i alla fall gå in och titta lite gärna på hur de här reglerna ser ut. Innebär det någon förändring för er? Förhoppningsvis blir det lite lättare att uppfylla ursprungsreglerna och därmed att använda de här frihandelsavtalen också. Det är dock ingen som helst skillnad mellan övergångsregler och den reviderade konventionen. De är exakt likadana på alla punkter. Här finns en länk till hur övergångsreglerna ser ut. Bra att ha. Sen är det också då givetvis att den här Simplified Overview-matrisen. Det finns tyvärr nu då en likadan parallell sådan just för övergångsreglerna. För att företag och andra ska kunna se hur ser kumulationsmöjligheterna ut mellan de länder som har valt att använda övergångsreglerna. Så nu har vi då tyvärr två stycken sådana här matriser. Kommissionen uppdaterar båda löpande. Men ni behöver alltså gå in och titta i matriserna om ni kan använda övergångsreglerna och med i handeln med liksom vilka länder. Och alla länder som har PEM-konventionen har ännu inte gått över till övergångsreglerna. Så det kommer vara viss skillnad mellan de här två matriserna. Så var lite vaksamma på den punkten. Ja, det här är egentligen sagt, men det är helt och hållet fritt att välja mellan övergångsreglerna eller den nuvarande PEM-konventionen. Använder ni idag Pan-Euromed-ursprungsreglerna så kan ni fortsätta göra det. Ni måste inte använda övergångsreglerna. Om ni av någon anledning skulle vilja använda övergångsreglerna, titta i den separata matrisen och se om det är möjligt med vilka länder ni kan göra detta. Men ja, var lite vaksamma som sagt. Och det är också så att om ni bestämmer er för att använda övergångsreglerna så måste ni indikera detta.
Ni behöver indikera detta i antingen era ursprungsdeklarationer eller i era ursprungscertifikat. Och det gäller även då leverantörsdeklarationer och liknande. Så det kommer med ett visst liksom extra administrativt krångel att använda övergångsreglerna. Å andra sidan ska man säga övergångsreglerna är likadana som reviderade PEM. Det är ändå de reglerna som kommer att liksom träda kraft i framtiden. Så på ett vis kan det ju vara lika bra att vänja sig vid övergångsreglerna redan nu.